Så där ja, årets första match är slut. 1-1 blev det mot Helsingör här ute i Viken. Vad säger du efter matchen? Ja, först och främst så kan man inte låta bli något annat än att tacka alla som har legat bakom det här arrangemanget. Det var fantastiskt bra jobbat. Det är tredje året i rad vi är här och det fungerar klockrent. Stort tack till alla som har gjort detta möjligt. Och jag tror våra vänner från Helsingör också var väldigt, väldigt nöjda med hur själva arrangemanget och allting har fungerat. Så att det är fantastiskt bra jobbat av en sån liten förening ändå som Vikens IK är att kunna hålla så hög nivå på de här bitarna. Så att, stort tack för det. Från vår sida spelmässigt så jag lovar mig själv att jag inte skulle analysera för mycket. Det är klart att alla vill höra om vad vi ligger till spelmässigt och vad vi förväntar oss hela den biten. Men det är inte riktigt läge för det ännu. Jag tycker att vi är i en stund på året, vid ett tillfälle på året där man kanske kan egentligen prata mer om det som mer än en klubb, alltså mer än bara fotbollen. Det är så mycket annat som ska ge. Det är första matchen för året. Det är liksom, man får se folk för första gången, man får liksom följa sitt lag för första gången. Men det är klart att man från vintervilan inte går ut och presterar en jättebra fotbollsmatch. Så komplicerad och komplex är ju vår idrott, så man behöver ju bygga detta steg för steg. Så att, jag skulle inte analysera för mycket, men vi hade ändå fyra grejer som vi tänkte att vi själva skulle hålla koll på. Och det var den generella attityden, att försöka göra sitt bästa med de förutsättningarna vi har, med den bakgrunden vi har. Att gå ut där och verkligen försöka liksom göra avtryck. Och det fick jag se både första och andra halvlek. Jag tycker det var jättebra skött av alla som var involverade idag. Generella grejer i försvarsspelet, generella grejer i anfallsspelet. Lite grann hjälpt av att de har ju varit igång lite mer än vad vi har. Så de har spelat match förra helgen. De har en ny tränare från Nordsjälland som spelar på ett visst sätt. Och de spelade på det sättet förra veckan med. Så vi förväntade oss lite grann hur vi skulle behöva göra i vårt anfallsspel och vårt försvarsspel. Och det gjorde vi många, många gånger på ett väldigt, väldigt bra sätt. Så att, det såg himla trevligt ut. Absolut. Några provspelare och några debutanter, Alex Stormer, Udvainsson, vad säger du om de nya grabbarna? Alex vet vi ju vad vi har. Det som vi måste vara uppmärksamma på här, det är att han har inte spelat på länge. Jag tror vi har ett par spelare som rent fysiskt kanske inte har en sån här vattentät bakgrund. Det är klart att vi hade hellre velat vara med i kuppen än att inte vara med i den. Men just detta året när vi ser ut som vi gör och den utmaning vi har framför oss, så tror jag det kan vara stora fördelar med att gradvis bygga detta steg för steg. Och därför var vi också medvetna om att vi skulle byta rätt så mycket folk och använda den här matchen för att komma rätt i den fysiska belastningen och så vidare. För att nu har vi tränat kanonbra i 3 veckor. Nu kommer en ny 3-veckorsperiod ungefär där vi inte ändrar så mycket, utan det som ändras är att vi börjar matcha. Och då kanske det tar en 3-4 veckor innan kroppen vänjer sig med vanlig träning plus en match på helgerna. Och när de 3-4 veckorna har gått, då börjar det på allvar liksom att spetsa och toppa det som vi ska kunna tävla med sen i april och maj har vi tänkt. Så att, det är lite grann där vi befinner oss under året.